Hej kompisar, majskorsen här. Jag var ju som sagt i Helsingör igår. Hittade den här på Kvickly Helsingör. Pepsi Max Zero Sugar. Pepsi Max Electric heter den. Jag kan visa den, jag ska spegla. Jag kan visa den så ut. Jag kan ta paus i inspelningen, kan visa den så ut. Här har den. Pepsi Max Electric Zero Sugar. Någon sa att den ska finnas att köpa på Pressbyrån i Sverige numera. Sen någon vecka tillbaka. Jag vet inte, när jag köpte på Kvickly Helsingör i Coop i Danmark. Pant C. I Danmark kommer ju Pant A, Pant B och Pant C. Det beror, jag tror burkar är Pant A. Små flaskor är Pant B och stora flaskor är Pant C. Alltså, så, jag vet inte hur många kronor kostar. Det har ni på danska. Läskedryck innehåller sötningsstoffer. Det är ju sötningsmedel. Innehåller en fenosin, vatten och så vidare. Där ser ni ju allting i noll på den. Pepsi Max. Plant flasken tack. PepsiCo EU. Ja. Denna flaska innehåller 6 portioner. Ja. Som någon sa att den ska finnas på Pressbyrån. Den är köpt i Helsingör i Danmark. Ja, vi provar den. Ja, vi provar den. Gud, sådana gammalt ödlås. Den pysar bra. Vi ser hur mycket det bubblar här. Oj jävlar, vilken blå färg. Vad härligt blå färg. Men någon sa att jag läste en recension på den. På dem med läskeblask.se. De sa att den smakar citron. De har köpt sin från Norge. De har fått finns från Norge. Men jag köpte den i Danmark. Så ja, vi provar nu. Härligt, härligt blå färg. Den är ju ett perfekt ett grogg på. Vi provar nu. Nej, de påsar som är svävsa att den ska smaka citroner. Ja, jag vet inte. Jag vet inte vad den smakar. Smakar väldigt syrligt. Det är kanske citron det smakar. Vad kul att köra med kompisar och vänner och helt upp det. De gissar vad det är för någonting. Han trodde såklart att det var någon grogg man gjort. Blå curacao och sånt. Den är ju perfekta som groggvannblandning. Jag tyckte den var god. Jag tyckte den var god fast den är... Ja, som sagt, de på läskeblask.se sa att det är en slags citronen smakar. Jag vet inte. Jag vet inte om man får blå tunga av den. Jag har den länge i munnen då. Jag vet inte. Det är inte okej. Pepsi Max Electric, köp på Kvickly Helsingör i Danmark. Ha det gott och fortsatt trevlig dag på. Hej då!